What's that? Yeah, meat man here. Obegåvad unge det här. Jag skulle vilja prata lite grann om ett fenomen. Det hade jag ingen aning. Ja, vad fan tror du? Det är för att shape upp det här jävla fjolträsket. Och nu så vill han ligga med mig. Och jag vet inte riktigt om jag vågar. Nej, fy! Han får väl fixa runt med den där hårda sladden. Kan han hitta något att stoppa in den i? Hål eller vad? Ja. Gud, hon är äcklig. Koppla bort henne. Förlåt, jag måste kläcka. Okej, okay. Då kan du komma in då. Wow! Ha! Ja! 2003, yo! Det här är Anton. The pimp, motherfucker! Ja! Det här är en öronvåldtäkt. Anton är tillbaka, så dags för er att backa återigen. The pimp, motherfucker! Beautiful in all the strangest places, you feel good.